Rutschbanan blåses upp automatiskt när dörren öppnas. Om man behöver lämna flygplanet i en nödsituation ska man lämna allt handbagage ombord. Ta av högklackade skor och gå till närmsta utgång. Korsa dina armar på bröstet och åk ner på rutschbanan. Kontrollera nu att ditt säkerhetsbälte är riktigt fastspänt, att sätet och borden är låsta i en upprätt position och att armen...
mitt herrskap när klockan har blivit 2:05 svensk tid och 1:05 lokal tid. Då ska vi be att få hälsa er välkomna till Tenerife södra flygplats. Och vi får be nu att ni sitter kvar fastspända och att ni inte blockerar vår mittgång med något skrymmande bagage.